Välkommen till kursen Mekatronik. Och precis som ni har lärt er i den här kursen som ni har påbörjat, så är alltså mekatronik en sammanslagning utav ordet mekanik, alltså mekaniska prylar, och elektroniska prylar i en och samma kombination. Och som ni känner till sedan tidigare, så är det ju så att de här kombinationerna, de finns ju i många utförande i vårt hem och utanför vårt hem också. Men jag tänkte inte bli långrandig genom att förklara vad mekatronik är, utan jag tänkte mer att vi skulle gå in på själva övningsuppgiften istället som ni ska göra. Och den här övningsuppgiften som ni kommer få göra nu är hämtad alltså från en processindustri, och ni ska alltså koppla då in en elektronisk styrd bistabil ventil som är dubbelverkande, alltså en dubbelverkande ventil. Och jag ska göra så att jag ska förklara och jag ska rita den i det här CAD-programmet som man kan alltså simulera. Och det är ju samma program som ni också har för att kunna simulera. Och så ska vi se sen att det fungerar. Ja, då ska vi se här nu med det här programmet som vi har framför oss, hur man kan koppla en ventil som är alltså en elektrisk styrd, alltså en bistabil ventil 5-2. Och då ska jag försöka lära er det här programmet här nu. Och det första som jag tänkte gå in på och visa er, det är första raden. Jag tänkte inte gå igenom alla kommandon som finns i det här programmet, utan bara de få kommandona som ni behöver för att kunna klara av er uppgift för att göra det här projektet. Och om vi tittar på första raden högst upp, så behöver ni alltså komma in på File och savea ert, alltså save as, ert projekt när ni är klara. Och det här är jätteviktigt eftersom det här ska ni visa upp sen. Vad är det mer vi har för något som vi behöver känna till? Jo, på den andra raden till exempel så har vi någonting som kallas för zoom plus och zoom minus. Och det är precis som det beskriver här, alltså att det är zoom minus, alltså trycker man på den så blir alltså arbetsytan, alltså den här gröna ytan, betydligt mindre, och trycker man på plus så blir den alltså betydligt större. Man kan se symbolerna betydligt skarpare. Och då blir det lättare också att dra ledningarna. Det vi har längre till höger är alltså en simuleringsknapp. Alltså play. När vi alltså har gjort klart det här projektet, då ska vi också simulera den och se ifall den här fungerar. Och givetvis så har vi också en stoppknapp bredvid för att kunna stänga av den. Och det är så här att så fort ni gör ändringar i programmet så måste ni alltid trycka på stopp. Det går alltså inte att ändra någonting i ett program när simuleringen är igång. Då gör vi så att då börjar vi och sätter igång med det här projektet här. Det första vi ska göra nu, eftersom vi ska koppla en bistabil ventil som är elektrisk styrd, så krävs det ju alltså att vi måste ha elektricitet. Och var hittar vi det? Jo, om vi går till den andra raden här så ser vi alla de här symbolerna som finns här. Längst till vänster så finns det någonting som heter power feeding. Om ni trycker på den med vänster knapp så kommer ni se att det kommer upp väldigt mycket nya symboler på den tredje raden. Och det enda som vi behöver ha på den här tredje raden, det är alltså den första, alltså fasen, som det står phase power. Så därför tar vi fasen och så placerar vi ut den högst upp i hörnet på vårt ritbord och sätter den ungefär här. Och så trycker vi på vänsterknappen. Vi märker då att programmet kommer ihåg det senaste objektet som ni tog. Och för att få bort det så trycker ni alltså då på höger musknapp, eller så kan ni också trycka på escape.
så går den bort. Det vi behöver sen i den här kretsen, i den här styrkretsen som vi ska bygga för att kunna styra våran elektriska styrda bistabila ventil, det är att vi behöver en termomagnetisk brytare som vi kan sätta dit. Och var hittar vi den någonstans? Jo, den ska finnas ungefär på tredje symbolen som vi trycker på. Och då har vi den alltså här. Vår termomagnetiska brytare. Vi trycker en gång. När vi har valt den så kan vi alltså dra den sen och sätta den under där vi har valt att placera fasen. Och så trycker vi en gång. Och då blir den alltså svart. Och så tar vi bort den som vi har, alltså den röda, i minnet genom att trycka på höger musknapp eller escape. Så. Vi behöver också två stycken knappar för att kunna manövrera den här ventilen. Alltså fram och tillbaka. Och det gör vi genom att vi går då till knapparna som vi har. Vi trycker på den. Och så tar vi alltså en normally open. Två stycken normally open knappar. Som vi placerar också under till på den termomagnetiska brytaren. Och den andra placerar vi alltså parallellt med den första brytaren. Nu ser ni att postbeteckningarna är ungefär likadana, va? Och det måste vi ändra på. I annat fall så kommer de här knapparna. Programmet kommer tro då att de här två knapparna är samma knapp. Och så är det ju också på en ritning. Ritar man med samma postbeteckning och samma löpnummer också, så blir det ju också så att det är ju samma knapp i verkligheten. Och i det här fallet så vill vi ju inte att de här två knapparna ska vara samma knappar. Så därför adresserar vi om dem. Och det gör vi genom att vi dubbelklickar på den. Vi går upp där det står name. Och så sätter vi en etta. Löpnummer 1, alltså S1, postbeteckningen S. Och vi ändrar den där också till postbeteckningen S2 med ett löpnummer 2. Nu är det säkert någon som undrar här nu, varför ändrar du inte 13 och 14? Därför när man köper en knapp så brukar det bara stå 3 och 4. Jo, det gör jag. Vi tar bort och så ändrar vi det så att det blir rätt här. Och så trycker vi på OK. Och så gör vi samma sak på den första också. Vi ändrar på den så att det blir alltså 3 och 4. Det vi behöver nu, det är att de här två knapparna kommer manövrera varsin solenoid. Eller varsin spole, om man säger så. Och var sitter då spolen någonstans? Jo, den sitter ju på den här bistabila ventilen som vi kommer placera dit. Okej, och vart kommer den sitta? Jag ska visa det snart. Men vi gör så i alla fall att vi sätter dit nu två stycken. De kommer representera varsin sida. Då hittar vi den alltså där, alltså fjärde symbolen. Och så trycker vi dit den. Och så kan vi trycka dit den andra där också. Och ni ser ju redan nu, det har ni ju sett väldigt snabbt här nu, att postbeteckningen är likadan där som det är där. Och det förstår ni ju att det inte ska vara, eftersom den ska ju, de här två symboliserar ju varsin spole här nu, va. För att kunna dra en kolv sen som vi ska sätta i förbindelse med våran bistabila ventil. Att den ska kunna manövrera den både till höger och vänster. Vi kommer dit snart. Det som saknas på den här ritningen är alltså en neutral. En återledare. Och då gör vi så att då går vi upp till där vi hade strömmen. På andra raden. Den första symbolen. Power feeding. Vi trycker på den. Och så väljer vi alltså neutral.
Och så placerar vi neutralen under till och klickar bort den med högerknappen, det som vi hade i minnet. Och nu när vi har satt ut alla saker som vi behöver så kopplar vi ihop dem med en kabel. Då går vi upp och så tar vi alltså kabel. Så använder vi oss av färgen brun. Och så kopplar vi alltså fasen till våran termomagnetiska brytare. Här är det väldigt viktigt i det här programmet att när ni drar en kabel, att ni drar ifrån ena ändan till den andra hela vägen och inte avslutar någonstans i mitten. Därför det här programmet är ju tvådimensionellt. Och är det så att man ritar två eller tre eller fyra streck på varandra, så kommer inte datorn eller programmet att uppfatta det som ett och samma streck, utan den kommer förstå det då som fyra eller tre, fyra streck på ett streck. Och många gånger så brukar det inte bli kontakt då. Då gör vi så att vi går till sladden här, kabeln, och så drar vi till parallell till den andra brytaren. Där, nu har vi alltså kopplat in S2 också. Nu såg ni att nu blev det lite snett här, va? Och då skulle vi kunna göra så att vi tar bort den här. Hur gör man det då? Jo, man trycker på den. Då kan man antingen trycka på saxen här uppe för att ta cut. Eller så kan man också göra så att man trycker på kabeln så. Och så trycker man på delete-knappen som man har på datorn. Och så flyttar vi upp den där. Så. Och så gör vi det här igen. Och kopplar in den där. Och dit. Och nu är det ju så att S1 ska ju styra den ena spolen. Så då drar vi till den ena spolen. Och S2 ska ju styra den andra spolen. Och så ska vi också knyta ihop med neutral ledare här nere. Så. Och en neutral ledare där också. Nu har vi gjort klart våran styrkrets. Nästan. Det som återstår här är alltså att sätta rätt postbeteckning på den ena spolen. Och rätt postbeteckning på den andra spolen. Och för att veta vad det ska vara för beteckning så gör vi så att vi tar först fram våran bistabila ventil här, va. Trycker där. Och så hittar vi den alltså där. Och så drar vi ut den. Och så placerar vi den där. Och så trycker vi på högerknappen så att vi får bort den. Här har vi alltså våran ventil som vi ser här. Det här är alltså våran ventil. Det som vi har mera på den här bilden. Det är alltså backventiler. Alltså en backventil till den ena. Till det ena förloppet, införloppet, till våran kolv och en annan backventil för det andra förloppet till baksidan av kolven för att kunna manövrera den här fram och tillbaka. Ni ser också att det står 50% här och 50% där. Det är att man kan justera de här ventilerna, de här strypningarna, backventilerna, man kan justera dem. Genom att höja procenten eller sänka procenten på dem respektivt. Det betyder alltså att hur mer man stryper dem, alltså hur sakta det går det här, desto mindre luft, alltså det är ju en pneumatiskt system där, så alltså hur mindre luft kommer då in. Och öppnar man mera, ja, då kommer det ju mycket mera luft. Det betyder att kolven går då mycket snabbare fram och tillbaka. Och hur ändrar man det här i programmet? Jo, genom att dubbelklicka. Och där har vi alltså för att kunna ställa in de värdena. Jag väljer nu att ha dem på 50. Eftersom 50, då hinner vi se kolven när den åker fram och tillbaka. Vi har den också inkopplad rätt här. Vi ser att det är rätt ventil som vi också har tagit. Och vi ser här nu beteckningarna på de här olika spolarna som vi har. Alltså plus, A plus och A minus, alltså
A plus och A minus. Så det vi nu måste göra, det är att adressera de här spolarna, alltså A plus och A minus, till varsin spole här. Därför att i verkligheten så sitter ju de här spolarna här. De sitter ju här. Det är bara att vi har valt att rita det separat på grund av att det ska vara lättläsligt att läsa den här ritningen. Så det vi gör nu, det är att vi dubbelklickar på den ena spolen. Och så skriver vi in där nu A, och då heter den ju plus, va? Och sen har vi den andra spolen som sitter här, alltså den som sitter, det här är ju spolen och det här är ju den andra spolen. Så den här spolen heter ju alltså A minus. Då går vi dit och så adresserar vi in den till A minus. Sådär. Och nu ska vi se så att det här förloppet fungerar här. Det gör vi genom att vi nu trycker på simuleringsknappen. Och här ser ni alltså att i det här vilande tillstånd så är alltså den ena ventilen öppen här nu, va? Så att luften kommer in här, alltså representerat av blå färg, går via den här strypen eller backventilen in i kammaren i cylindern. Det vi gör nu är att vi aktiverar termomagnetiska brytaren genom att trycka på den. Så, och det ser vi genom att strömmen här nu går rakt igenom, att det blir brunt eller brunröd färg som visar eller symboliserar att strömmen kommer fram till någon utav S1 och S2 knapparna. Då ska vi se här nu då, om det fungerar här nu. När jag trycker på S1, då ska alltså kolven åka tillbaka. Och där såg ni att kolven åkte tillbaka. Jag håller nu den här knappen intryckt på S1. Ser ni då att den här spolen som den symboliserade, alltså spolen här, är alltså aktiv. När jag släpper på knappen där, så är den ju kvar i sitt läge, kolven, för att sen åka till andra hållet när jag aktiverar S2, så att spolen till höger blir aktiv. Då ska vi se det. Och där. Så här kan man alltså aktivera den här kolven med våran ventil som vi hade. När ni har gjort klart det här projektet så sparar ni den, alltså som vi sa, ni börjar med att trycka på stopp. Och så sparar ni den i Save As. Där. Så skriver ni ert namn. Så kan jag kontrollera så att allting fungerar. Tack så mycket för mig idag. Så syns vi sen med nästa laboration.